Då ska vi se hur många elever använder mobilen mer än två timmar per dag. Och Då ritar jag upp en sån här normalfördelningskurva. Så se Sådär. Och så sen så har jag femtonde percentilen här. Och det betyder alltså att 15% procent av alla mätvärden ligger under den här nivån. Och femtonde percentilen den var vid två timmar. Och det betyder ju att resten, alltså den här andelen. Det är ju då 85 procent. Så 85 procent ligger över en, en mobilanvändning på två timmar per dag. Så det jag gör det är helt enkelt att jag tar de här 894 eleverna. Och så multiplicerar jag dem med 0,85. 894 gånger 0,85. Och då får jag dem till ungefär 760 stycken. Så svar. 760 stycken. Använde mobilen. mer än två timmar per dag